Hej allihopa, välkomna tillbaka till mig. Idag ska vi gå på stan. Det är såhär, jag är sjuk. Det är såhär, jag mådde inte så bra. Det var dock lite dålig, men... Oj. Nu ska jag kliva upp. Ta en varm liten ljummen dusch. Svalka av mig och sätta. Jag streamade igår, men... Det är såhär, min mikrofon har ju slutat funka, så jag funderar på att köpa headsetet funkar, men jag ska köpa såhär mikrofon som man kan ha, alltså en separat mikrofon. Och lära mig programmet, för alltså, det är så... It's not working. Så jag ska kliva upp, duscha, äta någon frukost och sånt, så häng med, eller följ med min dag. Alltså, det ska vara någonting på stan, trädgårdsmässa, och sen har Mavi, eller vad det kallas, det är sån här avloppssystem, så ser jag hur hon förvandla skitvatten till ren vatten, och så ska de lära barn och vuxna lite så här hur de arbetar och hur de upplever sitt arbete. Så ni får följa med. Vissa saker kommer ni inte att följa med, men ni vet att jag kommer duscha och tvätta ansikte, och så efter frukosten. Ta och sminka mig lite grann, men vi kliver upp. Hej allihopa. Ja, nu ser ni att jag ser lite rolig ut, mina små roliga öron. Nej, nu ska vi passa på att ta hand om det här. Och som ni såg, tacos igår. Då kan vi göra så här. Jag ska byta er. Ställa er på en annan kamera. Eller stativ. Som jag precis börjar hitta. Min heter Stars 700 stativa som jag använder. Det här är ju ett stativ som jag tycker riktigt om. Jag tyckte det var ett jävla bra köp på där. Så, nu ska jag göra en frukost. Jag ska ju dricka te och honung. Så det blir
mitt japanska te från Stockholm. Den är från Göteborg. Den här burken finns på en trädgård jag var på. Och den här, visst är inte den här så jävla söt. Köpte den i centrala Göteborg. Jag kommer dock att köpa fler såna här burkar, för de är söta. Just nu så har jag sånt här te i såna här burkar. Och ska jag vara ärlig och lite gammal, så börjar jag samla på såna här burkar. Nu ska jag ta den här med pippifolien. Lite YouTube. Vi ska först ta död på min dator. Då kan man styra den via telefonen. Det tror jag många kan redan nu. Sen undrar jag, har ni sett Jurassic World Alive? Det här då. Det är typ Pokémon Go, fast en dinosaurie! Och hon älskar dinosaurier. Alltså nu ska jag titta på Amir Ekroti besöker England, sämsta Primark. Och jag vet inte vad Primark är. Guys, kolla mina nya badbyxor från Primark och tofflorna som jag fick från spat. Som ni kanske förstår så är konferensen över nu. Inga fler konferenser idag. Vi har faktiskt 2,5 timmar fritid nu innan vi ska käka på hotellet där tillsammans med alla andra gänget. Så att jag och Marcel, alltså det är så klart för att Marcel för det. Jag bara, I love you. Han bara, ska vi inte gå ner och bada för att hotellet har ju bäst mysigt. Det ska vi. Så att vi drar ner. Alltså fan vad goals. Vi har hela hotellbordet på oss själva. Nummer din. Jag har en låda här, det har lite mina viktiga grejer från min box honung med whisky. Thank you.
alltså nu, ja nu, försökte röra. Nu så här, jag har handlat lite grann. Det började på Lindex, och då köpte jag nipple cover. För jag ska ha en klänning som jag köpte på H&M. Och den kostar, vad är det svar? Så den kostar typ, ja men drygt 50 lapp nästan tror jag. Lite hans sockar, jag har inga. Sådär. För 80 kronor. Ska vi kanske börja med Lyko. Där köpte jag, ja här hade jag något annat också. Jag köpte sånt här till min GoPro. Som jag ska nog kanske prova byta till. Vi får se. Vi fortsätter. Ja. Vi börjar med det som är från Lyko. Jag köpte en blush cleaner. Så här utifrån att den här ska ligga i en sminkväskan utifrån att jag åker bort. För då slipper jag ta med mig en lila. Sen köpte jag Clay Berry Mask. Två styckna. Det var allt från Lyko. Nu kommer vi till H&M. Så det jag har haft påsar i påsar kan man säga. Så vi börjar med Hälsa och Kraft. Det köpte jag ur en serie som heter Weber Berry and Extend Hair Mask. Hårmask. Och Organic Raspberry and Sugar Body Scrub. Jag har ingen skrubb. Och allting kostar drygt en 50-lapp. Så går vi till Lens. Den är inte stor, men allting skulle gå på 109 kronor. Jag hade 50% rabatt. Så det vart en matlåda. Bespik. Jag behöver bättre matlådor, för nu har jag några matlådor till förvaring. Och de är helt fucked up. Så kostar 30 kronor. Och plast AB4. Alltså det här är en, innehåller inte ett visst kemikalie som är faktiskt farlig. Det gör tyvärr mina matlådor. Så jag bytte ut dem. Köpte jag en liten rolig iskub. Silikon för is. Ska jag diska upp den sen. Tandborste. Jag ska byta ut, för jag glömde min eltandborste i sommarstugan. Så jag ska ta hem den och ha den här istället för den. När jag ska resa kort. Ska jag åka typ till min kille som bor i Göteborg eller något sånt där, då tar jag med mig självklart eltandborsten. Men annars, den här ska ligga i, så jag ska köpa extra såna här sen till, så jag har så här 30 spänn. Annars kostar de dubbelt upp på ICA. Så att en liten minihal. Så nu ska jag ställa bort allting. Och det kommer vara på en snabb spolning. Sen när kameran är klar, då går vi över till kameran. För då kan ni få se hemma hos mig. Och så kan jag spela lite grann i telefonen. För jag tänkte göra en house tour. Spela in en sån. Och så får ni se den. Jag kommer att redigera den sen. Vloggen kommer jag redigera först. Och sen imorgon så kommer jag redigera house touren. Och sen ikväll så ska jag vlogga samtidigt som jag skriver. Det ska bli kul. Där kommer jag också nog filma i omgångar. För att det är nog fel på. Men jag får se om det blir på min. Vi gör så här. Vi ska prova min. Den. Jag ska hämta den. Kom ni med den. Jag ska
ska prova den här lilla vännen. Det är så bra man får det här så man kan. Men jag är ändå lite nervös. Men då har jag i alla fall en vloggkamera bättre, för då kan jag vlogga mindre diskret. Ni som vloggar och sånt där redan nu är ju mer bekvämare än vad typ jag är. Nu, jag är jättenervös. Va? Köpte ett minneskort. Är det någon fel hår kanske? Nej. Nej. Liksom. Minneskort. Ett mikrosim. In. Wish. Skräp. Då vet jag vad den här blir då. Till kameran. Jag vill ju ha en vloggkamera. Men då blir det nära 46 gig till min kamera. Och jag säger bara pip! Skräp! Jag kommer skriva det till min kära pojkvän och skriva att det här GoPro:n jag köpte är skräp. För jag har köpt ett microsim och det funkar inte. Fuck! Och den här kan inte, ja jag kan ju kvar den men. Eller jag kan prova att tjura mig med den medan ni. Skannen ger sig. Nej. Alltså, tyvärr. Is broke some motherfucker.
Ja. Jag som hade varit så jävla glad på den här. Det är skräp. Till er alla som köper, ska, kommer att börja köpa från Wish nu när de ska ha ett samarbete och det. Jag rekommenderar absolut inte att ni köper denna. It's not working. I'm so sorry. Alltså, it's not working. Kläder, ja. Den är från Wish. Det funkar. Teknik, no. Big no. Ja, min gorilla på det är ju därifrån, men fortfarande. Big no. Big, big, big no. Det är skett så. För min kille ska få dyka bland lite annat. Och då tänkte jag, den här skulle vara asbra. Fuck that! Jag ska se om den här passar min kamera då. Ni ser alltså, det här då. Ska jag ta handen sen? Nu ska vi testa i min kamera. Så om det funkar. Och så här ser det ut när jag streamar. Liksom min dator. Inte den bästa. Upp. Där får ni inte tippa. Nej men det är, mitt glas är ju trasig. På telefon. Är i samma storlek. Nu ska jag föra över lite klipp och sånt. Ja, ni får skriva i kommentarerna om ni har köpt en morsdagspresent och sånt där. För det är ju bara... Ni måste ju tänka på det. Imorgon är det mors dag. Jag har min kära mor någon annanstans. Så att jag kan inte fira henne på samma sätt som ja, men du kanske kan. Och tänk så här. Ni har bara en mamma. En och ni hatar hon och för all, någonting. Tänk så här. Ni har bara en mamma. Och då säger jag så här. Acceptera. Att hon är överbeskyddad och det. Min mamma har varit överbeskyddad och det är jag glad över att hon har varit. För jag har fått lära mig jättemycket. Det är där jag är vuxen. Man lär sig. Jag är kvar. No. Om ni undrar varför det rinner i min näsa så jag är typ förkyld. Och jag får se hur jag kommer att må. Alltså igår, alltså jag kunde inte ens prata ett skit. För min hals fuckade upp igår. Och jag var ju skiträdd att det var pollen. Så jag gick runt och bara. Bet med naglarna och tänkte. Shit, nu är det kört. Men nu ska vi se. Nu ska jag hämta min redigeringsprogram. Nu vars jag har. Där är den. Då ska vi gå in på. Där. Öppna till. Då ska vi hitta dator. Där. Då går vi in där. Det var inga bilder där. Gå in där. Det var några videos här. Och jag kommer göra samma sak på telefonen att föra över lite filmer och sånt. Men det blir ju sen när min kameras batteri är färdig. Men det är ju kul att då har man i alla fall två minneskort. Kan man byta om den ena är slut. Jag ska dock köpa mer ett batteri till den där. Men det är faktiskt ganska intressant det här. Alltså jag har ju aldrig liksom... Det här är... Alla gånger jag vloggar. Så. Jag hoppas ni. Gillar. Ja nu kommer det ta.
Inte ett tag. För den är på nedladdning nu. Från minneskortet. Så. Ja, jag ska starta igång någon. Där! Det blir så konstigt! Jag hade tänkt först filma vloggen vid sängen. Hade jag tänkt. Nej, hallen. Men nej. Det vart då i min soffa som är skitig. Nu ska jag fixa liksom. Och sen har jag min... var kör vi den? Där har vi min lilla kompis som luktar. Sitter hon. Alltså, gud vad jag älskar mina ögonbryn. Alltså, förut syndes ju inte mina ögonbryn för att... jag har inga pigment i dem. Men nu har jag. Men jag ser att jag är duktigare och duktigare. Men jag är inte bra på ögonskugga. Som en make-up-skola vi sponsrar mig. Du vet. Nej. Nej. Men det skulle vara kul ändå att man får gå någon kurs här och sånt där. Där man får lära sig hur man lägger ögonskugga på ett bra sätt. För jag har ju som glasögon. Så det syns ju inte på samma sätt som jag har glasögon på mig. För det är det för. Nej. Fan, nu ska man börja med. Dagen och klockan är... 10:01. Jag har inte ätit lunch. Jag kan äta sin tidigare middag. Så ni kan gå in på... Twitch senare ikväll, men den här vloggen kommer ju upp imorgon när jag sitter och redigerar den andra videon. Jag kan ju lägga upp det samma dag, men då måste jag ju sitta och redigera nu. Så nu håller jag bara på att föra över alla filmer och sånt så att det är färdigt. Men... ja, ni väljer. Den här videon kan vara skitlång och skitkort. Men nu. Diskar vi. Så man får den här dagen gjort. Vi ser det är en del disk. Jag ska fixa mer känt, så jag kommer visa mig att jag går ut. Kanske har jag fixat den då.
nu ska den där stå där en stund. Sen har jag is. Hej allihopa! Nu är jag tillbaka. Titta, alltså, jag vet inte om ni kommer se liksom vädret ute. Alltså det är rosa på himlen, månen. Och nu ska jag försöka starta upp streamen. Om datorn vill samarbeta, för det gjorde den inte igår. Nej. Men streamen tog en stund att starta upp. Men jag kommer att spela upp en video under tiden. För ni vet, man måste ju rigga upp allting. Jag saknar min padda. Det jag kan ha så jag kan skriva liksom. Och se vilka som skriver. Men jag ska se om jag ska fixa till det också på Twitchen. Så att jag ser vem av er tittar. Förresten, gå in på Marco med noll Lily. Det är mitt Twitch-namn. Nu sponsrar jag mig själv här, men gå in och kolla. Jag ska ta bort det här. Jag har haft i från Hälsa och Kraft hårmasken. Åh, det luktar så ljuvlig. Även skrubba sönder kroppen. Jag har liksom ont här i vacket. Väcket. Och det gör ont, alltså. Jag skrubbar rent med. För jag funderar på om någon veckor eller något sådär. Skrubba mig brun. För jag har ju problem med att jag blir röd på sommar. Jag blir som en gris. Jag blir som min pappa. Han. Tänk den här färgen jag har här. På kinden här. Jag får den. Och så blir jag brännskadad. Tur jag hade musik om, för det är fucking ungdomar. Men nu ska jag försöka på den här dotten. Hatar när barnen skriker, eller tjejerna. För det låter som de blir misshandlade. Så under tiden jag får streama och det där så kommer det vara liksom slutet på den här bloggen och kanske bli en blogg imorgon. Jag får se hur jag orkar. För jag har tittat och sovit länge på helgerna. På vardagarna kan jag vakna ish, checkstiden, äta frukost och sen ja, gå och lägga mig. Vi kan ta av det här. Alltså, jag har en fråga. Är det fler där ute som har problem med Minecraft som man har fått via Windows 10? Jag har funderat på, jag har sett Figge och alltså Softies, och de spelar det här. Vad heter det? Fullcraft 3. Men jag får inte starta. Alltså jag får svart skärm, inget mer. Skulle det vara kul om man kunde liksom stötta på dem i verkligheten. Gud vad fakt. Varför vill inte programflaskan starta? Det här ska ge till en volym till håret. Men jag är bara mer ute efter lite. Fast det här, det ska vara i det några veckor innan man kan se resultat. Vad står det? 2-3 veckor. Men det är organiskt. Garanterat inte djurtestat, så det är ju jättebra. Alltså det är en stor rekommendation. Och nu på Livskraft så har de Hälsa och Kraft. Ta 3, betala för 999 kronor. Men jag tog bara 2 för jag kände att jag hittade inte den tredje produkten som jag tyckte var topp i mitt fall.
Så jag tog en skrubb och en hårinpackning. Body lotion var det jag sökte. För jag har ju från Ako, från Therese Lindgrens ena sortimentet. Men det måste jag ju snart slänga för att jag har haft det. Nej, det är 2 år. 12, det är 1 år. Jag kan ha det länge. Jag ska kolla. Nej, jag måste slänga den. 12 månader. Alltså. Mm. Hur ska man klicka när man inte får den att aktivera? Öppna. Men varför vill du inte öppna? Ja, jag har ett program som inte vill öppnas. Och igår ville den inte visa vad jag streama. Så jag tror jag satt och bråkade med den i nästan 10-20 minuter, en halvtimme. Tills jag fick allting att funka. Nu har jag fått micken att funka. Så det blir liksom det här. Se vad som händer och sånt. Men det luktar gott i alla fall och mitt hår känns så mycket skönare. Men det stod ju så att det går inte att säga resultat nu. Jag tog raspberry, alltså hallon. Ett stort fan till hallon. Jag ska streama här. Starta då. Jag ska spela Amnesia. Lösa gåtan. Man ska lösa gåtor så det är mycket hjärngympa i det spelet. Ni ser, alltså jag hade, ni ser här inne i ögonbrynen, alltså jag har ingen hår. Och det är för att jag har inte så mycket pigment i just i ögonbrynen, men jag har väldigt mycket pigment i håret. Sen har jag också även funderat på färga håret. Jag har en sån där färgbomb. Men det ger bara pigment till ett hår som är färgat. Så jag har... Hej, jag tror hit jag har... brunt. Min valne. Det andra är röda. Jag har en röd hårfärg. Men jag fick inte färg med den för det... som jag har läst så innehåller den ämnen som gör att man kan faktiskt... får att permanent. Men jag ser att man kan färga liksom typ slingor eller alltså så här, vad heter det? Onlott tror jag det heter. Men varför vill du inte starta? Jag streamar inte online. Konstigt. Det är så här. Det blir att jag måste ju få starta om datorn och så måste jag ju stänga ner många program. Men det är någonting som inte stämmer för det att jag har aldrig haft problem med det här programmet tidigare för att jag kan starta upp den och bygga på den. Sen har jag 18 plus. Alkohol. Jag har ju problem med att bli... Alltså det är inga problem skulle jag säga. Jag är lätt påverkad. Eller många av mina kompisar. Så jag dricker ur ett strå. Tips till alla mina kompisar där ute. Att det strå hemma. Alltså för mig då måste jag komma och vara så här. Sugrör eller inte. Ska jag montera in er.
Så vi får se hur min morgondag ser ut. Ja, jag litar på datorn. För jag har ju någon gång funderat på hur liksom brunet han såg på mig nu. Jag har ju köpt allting så det är ju typ färdigt, men jag har inte liksom haft det där. Kommer jag se ut och kommer jag bli snygg i det? Så jag tänkte på semester när jag är ledig. Det är ju fint med lite fuskfärg, för jag kan ju inte sola. Jag tycker inte att det är dyrt att gå på solarium, för att UV-strålarna som de har där, det är ju inte bra för hyn. Nej. Men du måste ju starta. Men vi gör så här. Nu har jag ganska mycket så här. Kommer att stänga ner programmet igen. Och sånt där. Så jag säger för mig. Hej då. Vi syns imorgon. Vi syns på streamen. Hej då.